Jag heter Rasmus Ljungberg och jag är med i Frälsningsarméns scoutförbund. Jag har vuxit upp i scoutkåren i Lidköping, men just för tillfället bor jag i Göteborg och tillhör därför ingen aktiv scoutkår. Mina tankar om scouternas nya struktur är väl följande. Att för Frälsningsarméns scoutförbund så tror jag inte att det här kommer medföra några negativa konsekvenser. Jag har redan i nuläget samarbetat med SSF. Och jag har inte märkt några förändringar alls på lokalnivå och inga negativa förändringar heller på riksnivå. Och jag tror att det här blir en vidareutveckling av det samarbetet som jag tror att alla scoutkårer i Sverige i förlängningen kommer att ha nytta av. Jag tror också att varumärket scouterna kommer att tjäna på att det blir förenklat, att det är lättare att veta vad man egentligen tillhör. Att välkommen till oss som är med i scouterna. Så att det här är nog en bra väg för oss scouter att gå i Sverige 2011.